Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är Sleepwalkers. Filmen i korthet. Mary och Charles är då sömngångare, vampyrliknande kattvarelser som gömmer sig bland människorna genom illusioner och lever på att suga livsenergin från kvinnliga oskulder. Efter att ha flytt Kalifornien så bosätter de sig i Illinois där Charles snabbt hittar ett nytt offer i Tanja. Där rullar det på. Det är bra summerat. Tänker du, det är ju liksom han och hans mamma, de har ju verkligen en sån här lite halv creepy relation. Även om man kanske kan tänka att de är inte mänskliga varelser, men det känns ju fel på många sätt. Och så sen den här förälskelsen som man har för Tanja, att han liksom till och med skär liksom ett T på ena armen. Ja, det är lite fetischområde i den här filmen. Ja, alltså just det här, vad ska man säga, det här incest aspekten av grejen, det förklaras ju i det här när han har, Charles har ju en scen där i skolan när han låtsas vara elev och har som ett kreativt skrivande uppdrag, och då har han i princip skrivit en självbiografisk förklaring av det liv han lever i princip. Och det där är ju en del av hur mamman får liksom ta del av livsenergin som han själ. För det är liksom att hannarna suger ut själarna ur oskulderna och sen överför livsenergi där genom sexuella grejer. Så att men visst. Det låter som att de var påverkade när de skrev den här filmen. Ja, alltså tidigt 90-tal Stephen King. Jag vill påstå det, ja. Det här är ju en av filmatiseringarna av Stephen Kings berättelser. Och Sleepwalkers är ju en berättelse som aldrig fick bli en bok. Kanske av dessa anledningar. Det är lite svårsålda teman om man säger så. Ja. Ja, även fast om vi tar It som ett exempel. Mm. De har ju också en del, men de har väl lyckats klippa bort den delen och fortfarande Det är kontroversiella scener där, ja. Visst. Och ändå kunna gjort en berättelse, men om man bortser från det där så har de ju liksom en hel del intressanta dialoger som typ I agree with you that some people should keep their hands to themselves and here's yours. Ja, om man säger så. Senare hälften av filmen spårar ur lite grann och då är det mycket såna där ordvitsar och one-liners. Ja visst, rent löjliga såna här överdriven slakt action och jag hörde inget varningsskott liksom. Ja, det är väldigt ska vi säga, Stephen King gillar att göra sånt om man säger så. Det märks. Ja, som det här Cop Kebab. Ja, men ja. visst. Eller när mamman mördar en polis med en majskolv. Ja, men då snackar vi praktiska effekter. Det är ju rätt snygga effekter liksom. Man tänker tidigt 90-tal, det är mycket, allt är ju liksom uppbyggt med rekvisita och smink och allting, och det här, just de här varelserna då, hur de har gjort de här gummimaskerna, de säger, det är en latex struktur de har byggt upp för att de ska se ut ungefär som nakenkatter på 2 ben. Riktigt obehagligt utseende. Oh ja. Ja, det är väldigt snyggt gjort. Och liksom hur de tar skada av allt det här. Och det är stiligt. Och så har de ju här mycket med den här morphing. Den här specialeffekten, att man överför en sak till en annan genom de här illusionerna. Det är bilarna och de här, hur de förändrar sig själva med ansikte och det här.
att övergång från liksom skådespelaren till sitt sminkade kattmonster liksom. Det är ju en teknologi som ändå var relativt ny. Som vi har sagt förut, så det här var ju något som infördes på allvar i filmen Willow. Och Ja just det, den är ju full och sånt. ja visst. Och det, ja, då kanske det såg som lite häftigt ut att använda just det. Ja, men då fick jag ju liksom lite halvt svar på det där, för att jag tänkte på det här att man skulle ha fått mer svar på vissa grejer som man kanske inte fick svar på i filmen. Bara liksom hur de har de här magiska krafterna att kunna göra det de kan göra, och att vad är det som gör att just katter är deras värsta fiende, som gör så att katterna kan förgöra dem. Ja, de är ju förföljda av katter. Liksom vart de än bosätter så känner ju katterna av deras liksom ondskefulla närvaro och svärmar ju runt deras hus. De kan även se dem när de är osynliga. Ja, visst. Det är en intressant vinkel. Jag tänkte på det där liksom, att just det här att ha katten som en sorts vampyr, alltså det går ju tillbaka till liksom antiken. Du har egyptiska gudinnan Sekhmet som är liksom en blodtörstig krigsvarelse som lever på mänsklighetens blod. Tills att hon i princip tämmis ner och kulturellt förvandlas till Bastet, kattgudinnan. Om man säger saker som kunde ha gjorts annorlunda där. Man kunde ha byggt vidare på den historien kanske. Och gett dem ett ursprung i Egypten liksom. Det kunde vara intressant. Ja, det hade nog gjort det lite mer, deras historia lite starkare. Nu känns det ju som att det blir lite grann som att de har kastat in allt möjligt i en och samma film. Men det är ju ändå liksom det är en skön blandning med musik i filmen. Allt från typ 50-tal och framåt. Ja, de har ju de här återkommande låten här. Den här hummande melodin. Ja, det är ju, den är ganska snygg. Det är ju Enya, det är ju Boedica tror jag den heter. Lite intressant att det är ju från hennes debutalbum och är ju har liksom blivit associerad med den här filmen. På gott och ont. Det är typ en av de bästa delarna med filmen. Men den är passande också på något sätt. Mm. Den sätter en stämning, alltså en ton som passar filmen. Jag gillar ju den här instrumentala låten som är med lite nu då också. Den är ju rätt skön. Tänk på att den var på skyspelaren. Ja. Ja, det är Sleepwalk av Santo och Johnny. Från 1959. Det är ju liksom en annan grej som jag tänker på, som är liksom återkommande i väldigt många filmer. Att när en person jagar eller någonting, de använder ett vapen. Och så sen slänger de iväg det istället för att ha med sig det liksom. Det jag vet att det är en typisk kliché, men det är någonting som återkommer i många filmer. Det ser så fult ut när de gör det också. De liksom, det är som en barn som bara liksom, inte nu längre. Jag inte ha. Det ser så fult ut hur de kastar vapnen när polisen är i slutet. Jag håller med, jag förstår inte varför de gör så. Den enda anledningen är om det ska liksom, ja, men de vet att det finns ingen mer ammunition och de kommer inte hitta på vägen dit de ska. Liksom, ja, men varför bära med sig? Då kan man slänga bort dem om man inte vill bära med sig. Det kan ju vara smart om man försöker fly. Men i många sammanhang så undrar man liksom, varför? Det är helt onödigt att kasta bort vapnet. Du kommer ju behöva det. Helst när de hade typ 3 polisbilar som står där. Det är väl bara gå in och hämta en ammunition i de av bilarna. Sen så är det också komiskt att det här ska ju trots allt vara poliser. Och de borde ju kunna pricka bättre. För jag tycker att de borde ha en utbildning på hur man ska använda liksom ett vapen. Och han misslyckades ju när han skulle
skjuta mot Charles mamma där liksom, när de var inne i Tanjas hus, ja. Ja, precis. Och så sen bara liksom bara det här att hon lyckades med så pass få skott liksom göra så att 3 polisbilar exploderar liksom. Fast det kan ju förklaras med, de är ju typ magiska, de där kattdjuren. Men hon kunde ju typ ha igång skivspelaren utan att vara där fysiskt. Så de har ju lite annan magi än bara just illusioner. Så jag tänker liksom, det måste vara något sånt där. Det är ju inte förklarat, men ja, man får ju sätta ihop själv. Så jag gissar på att hon bara förstärker energin som pistolen utger. Nej, men jag tänkte ju på det där, jag håller ju med att om man nu skulle göra liksom en remake på det hela, att man tar den taken att man gör en ny story och håller den från liksom gamla Egypten och skapar därifrån. Att det skulle vara rätt snyggt. Och det borde ju kunna gå att göra med dagens teknik och allting. Jag tror definitivt att man skulle kunna gjort en betydligt bättre idag och kunna förbättra storyn. Finskriva den lite grann. För det känns som att den är ganska rushad, den här storyn. Det är som att den inte är typ 100% färdig. Det var sån här typ en kort berättelse som aldrig riktigt blev fortsatt på. Så man, men det går att göra en film bara. Ja, det känns ju som att det blir liksom lite plot hole här och där. Liksom, så att man får det liksom inte riktigt förklarat till 100% på hur allting funkar. Ja, som du nämnde med att katterna som jagar dem, fast de är ju typ kattvarelser. Så varför jagar katterna dem? Det är ungefär som, det känns ju som att det saknas en stor pusselbit. Och så att liksom katterna får dem liksom när de hoppar på de här sleepwalkers. Att när de har fått tillräckligt mycket stryk så börjar de brinna. Så det är liksom, det är mycket som inte förklaras. Men det har ju ändå varit liksom en underhållande film. Och även fast den har ju sina brister. Ja, det är bra skådisar, om man säger så. De har ju sin scennärvaro och liksom effektiva skådespel där. Roliga scenerna är roliga medvetet. Och ja, det funkar. Alltså filmen är ju bra. Det är bara den är, typ, hur den är skriven. Så jag tror de gjorde den så bra man kunde göra på den tiden. Med det de hade. Som sagt, Stephen King, han har ju som en sagt sin humor i sina berättelser. Så de är ju inte alltid fullt seriös. Jag tänkte på det också. Hur han kunde gjort så annorlunda. Att om man hade skippat den här aspekten i andra hälften av filmen, då det är liksom mest ett spektakel, och kunna byggt vidare på det här som byggs upp i början. Att vi har Charles då, som träffar Tanja, bevisligen har någon gnista där då. Samtidigt som mamman då kräver att han ska döda henne och överföra den här själenergin då, så att hon ska slippa svälta. Mamman Mary har ju en sån här väldigt aggressiv, manipulativ personlighet. Och ja, det är många såna här psykologiska lager där som man kunde bygga vidare på och göra filmen mer som ett övernaturligt skräckdrama liksom. Kunde ha gjort en mer film på det, tror jag. Det håller jag med om. Det har varit häftigt att se om Charles kunde bryta sig bort från sin mamma och ändra på sitt liv. Kanske förlängt filmen lite grann. Det är alltid intressant i många av de här filmerna när Stephen King har någon typ av liten biroll. Så jag vet inte, var det att han jobbade tillsammans med polisen eller i den här? Han var ju kyrkogårdsförvaltare. Ja.
Jag får med att han gör en liknande roll i någon annan film också. Att det är någonting med kyrkogård. Är det djurkyrkogården? Nej, det är inte den. Nej, men det är roligt. Har man ögonen öppen för folk i de här filmgenren så kan man känna igen Stephen King, Clive Barker, Tobe Hooper, Ron Perlman och Mark Hamill i småroller. Så det är lite roligt. Och jag gillar biljakten också. De scenerna är faktiskt rätt snyggt filmade. Jo, de är ju snygga, men det blev liksom att det blev en tecknad film när han väl började se katten och typ hela hans ansikte började gå bananas. Ja, den scenen tycker jag är lite dåligt när han shapeshiftar typ flera olika gånger. Den såg lite udda ut, lite off. Men just själva biljakten tycker jag var snyggt. Jag tyckte om vinklarna från sidan av motorhuven och det. Lite Mad Max-stuk. Ja, men absolut. Sen tycker jag också att landskapet är väldigt fint. Och speciellt när de är ute på vägarna och allting sånt där. Jag gillar det faktiskt när bilen ändrade modell och färg. Tyckte jag var väldigt snyggt. Jo, absolut. Det var riktigt snyggt. Specialeffekten med den här när de försöker suga livet ur dem. Den ser lite off ut. Alltså den sticker verkligen ut. Väldigt 90-tal. Ja. Det känns som man skulle kunna gjort finslipat den detaljen lite grann. Jo, jag tycker det. Antingen att man hade gjort den på ett annat sätt med tanke på att just tidigt 90-tal, sent 90-tal, många av de effekterna kanske inte är så snyggt idag när vi kan göra bättre. Det kunde göras snyggare även 92-93 när filmen kom ut också. Jo, alltså det finns filmer från de årtalen där de har mycket bättre specialeffekter. Man kan ha finslipat, så det de hade kunde man ha finslipat och gjort snyggare. Det såg så fel ut. Det smälte inte ihop med vad som hände. Jag vet inte om det hade... Nu kan jag ingenting om det här. Om det hade varit... om man kunde ha gjort det med någon praktisk lösning istället. Om man liksom inte hade möjligheten att kunna använda. Det hade man säkert kunnat gjort med rök eller någonting. Ja, visst. Liksom så om den ena har rök i sin mun och så suger den andra in den röken. Ja, kan man få det. Eller man har röken på sidan om så man har bara vinklat den. Och så har man någonting som suger upp röken. Det ser ut som att de har rök från ena munnen till andra men den är typ i bakgrunden. Sånt går ju att göra också. Så praktiskt hade det kunnat funka så. Och så med ljussättning. Så man får röken och typ skina lite grann. Så absolut att det kunde gått. Men som sagt, det kostar pengar att göra film. Det är en extra kostnad att göra något mer praktiskt. Jag är inte säker att de här gummimaskerna kan inte ha varit eller latexmaskerna kan inte ha varit så superbilliga att ta fram. Nej, men absolut. Det är också en sån här utdöende liksom konstform när det kommer till praktiskt att det blir dyrare och det väl liksom blir väl det kostar ju pengar det också att använda olika CGI-effekter. Det är väl mer att liksom det har blivit så lätt att göra specialeffekter. Så att det är liksom många väljer att ta den vägen istället. Det är inte som att den är mycket billigare heller. Det brukar kosta ganska mycket att ha om man vill ha det snyggt. Ja, alltså om man snackar specialeffekter och kostnader, alltså det är ju en orsak till att filmer är mer och mer dataanimerade och även tecknade filmer har blivit dataanimerade i stor utsträckning och det är ju helt enkelt av den enkla anledningen att det inte är nödvändigtvis är
så mycket dyrare att animera för hand, utan det är ju att mycket av de här äldre metoderna, det är uppslutet i fackförbund och annat. Och tidsmässigt så går det väl snabbare att göra dataanimeringarna än handritat? Ja, alltså nu för tiden ska man animera mera traditionellt så kan man göra mycket digitalt väldigt snabbt. Så det är inte en ursäkt det heller, utan det sitter helt enkelt i att industrin inte vill ha fackförbund. Okej. Och då satsar man ner på dataanimering för att då kan man behandla folk lite hur man vill. Det låter väldigt Hollywood. Ställa lite orimliga krav om man säger så. Jo. Lite orimliga krav. Det syns ju faktiskt ganska mycket i många filmer nu. Jag har ju sett, bland annat så är det många som har klagat på senare Marvel-filmerna till exempel, att de har en animeringsstandard som är betydligt lägre än förut. Ja, men det är helt enkelt för att de har vridet blod ur de som gör det. Liksom, de har ingenting att säga till om. Ja. När vi ändå snackar vampyrer. Ja, precis. Ja, ja. Det är hemskt hur man kan behandla de som gör det här kreativa arbetet liksom, på det här viset som de gör. Och sen att bygga såna här latexmasker, alltså det är ju en konstform i sig. Oh ja. Så det är också en grej att man måste hitta dessa exceptionella individer som kan bygga såna här saker. Och sen ha bra avtal med dem. Och det är också en process. Så ja. Och allting blir ju låst bakom licenser och kontrakt och det bara blöder människorna som skapar de här grejerna. Och bara gynnar Hollywood och det. Jag har så sagt att det här är en film som definitivt jag hade velat se en remake på. Eller en reboot. Med ett förfinat manus och lite finare, snyggare specialeffekter. Jo visst, att liksom man har ett bra koncept som man kan bygga vidare på. För jag gillar hela den här vampyrtemat fast med katter istället. Eller kattvarelser. Nej, men absolut. Det är också intressant hur de först träffas, Charles och Tanja, där på biografen. När han upptäcker när hon liksom står och dansar liksom. Medan hon städar efter jobbet. Hon gör ett väldigt dåligt jobb. Man ser liksom när hon går längs golvet, ingenting blir städat. Samma smuts på samma ställen fast hon har gått igenom det hur många gånger som helst. Alltså jag kan förstå att du stör på det med tanke på att du jobbar ju med det där. Och liksom... Ja, det stör mig något fruktansvärt. Ja, men jag kan ju förstå till viss del att de vill göra liksom en cool scen när man liksom hör dels musiken samtidigt som hon dansar. Liksom. Om man bortser från att hon gör ett dåligt jobb så är det är en väldigt cool scen ändå. Alltså hon drar ju den där jag vet inte vad de heter. Det är som inte en dammsugare, men det är typ en manuell dammsugare. För jag vet för morsan hade en sån där när vi var yngre. Och de är ändå rätt bra på att ta upp skräp. Så jag förstår bara inte hon inte får upp någonting. För man ser golvet på flera av de där scenerna och liksom det är ingenting som har ingen skillnad. Fortfarande lika skitigt. Det stör mig. Nej, men jag förstår det. Men det är ändå en cool scen liksom där när hon dansar man hör musiken ganska högt och sen han bara dyker upp. Sen bryts allting. Det är en snygg scen. Störande men snygg. Jo, så skulle jag säga det att de har gjort det väldigt bra med att kontrollera katterna. Ja. För det är ju många scener där många katter måste vara på ett och samma ställe samtidigt och de ska röra sig koordinerat och sådär. Det är ett jobb det också. Som när de springer längs gatan ja, där. Visst. Det var snyggt. Folk som är särskilt utbildade till att göra sånt där och det är ju en konstform det också. Ja, för katter är ju väldigt egen så det är svårt att få dem att lyssna på vad man vill och säger. De är väldigt starka personligheter. Ja, men jag tänkte vi har väl tagit upp det mesta när det kommer till både bild och ljudkonst och lite grann om vad som skulle kunna gjorts bättre.
Tänkte, har ni några övriga tankar? Övriga tankar? Alltså jag har sagt det mesta jag ville säga. Förutom att den här första scenen i Kalifornien, ganska vidrig med alla katter som hänger här. Fruktansvärt vidrig scen tycker jag. Ja, om man kattälskare så kan det vara svårt att se. Jo, det är ju samma sak här. Vi har ju både katt och hund hemma, så att det är inte så... Man mår ju lite dåligt när man ser det där, men om man bortser från det liksom, när man ser landskapet där och allt liksom, jag vet inte om det är havet och allt det där, så är det ju väldigt snyggt, men just det där med katterna, det gör ont. Ja, passande till filmen, men det är bara en väldigt hemsk scen, väldigt brutal. Ja, men absolut. Jo, jag skulle också påpeka det att vad det gäller skådespelarna, Alice Krige som är Mary, hon spelar också Borg-drottningen i Star Trek First Contact. Okej. Och Brian Cranston som är Charles då, spelar också Leo Wyatt i Charmed, den tv-serien med häxorna. Om man känner igen dem liksom. Annars är det nog jag har inget mer att säga tror jag. Ja, då är det väl eventuella idéer till nästa gång. Vi har pratat om Naked Gun och det. Ja, men då vill jag ju gärna att vi har full grupp att se på. Även med de här science fiction-komedierna och sådär. Så förhoppningsvis blir det någonting sånt. Ja, utöver det så har jag ju tänkt på det här med, som Per sa om zombiefilmer, liksom att avverka Dawn of the Dead, alltså originalet. Att det kunde vara intressant att jämföra den med Zack Snyders version som kommer senare. Om man kunde ta dem i följd. Vi hade väl sett en? Ja. Nights of the Living? Eller? Ja, men precis. Ja. Precis, första filmen. Och... Jag tror jag har sett original Dawn of the Dead, men jag har inte sett Day of the Dead heller. Så att, den hade väl varit kul att se någon gång längre fram också. Sen har jag ju haft lite funderingar på, med tanke på att vi såg ju Halloween förra året. Ja, och visst. Jag tror inte att jag har sett alla Halloween-filmer. Det hade ju varit kul att se någon av uppföljarna. Ja, de har ju många uppföljare som har liksom startat om filmserien också. Så det är frågan om vad man är sugen på där. Vi har ju Rob Zombies remake. Vi har den nyare varianten. Som egentligen är en uppföljare till första filmen. Så det är ju relevant. Man skulle kunna ta den kanske. Jo. Eller att man liksom går liksom uppföljaren till originalet. Jo. Den är väl precis som typ fredag den 13, att den börjar att det är liksom riktiga människor, sen blir det mer övernaturligt väsen efter ett par filmer typ. Ja, de la in många övernaturliga element i senare filmer som senare remakes då har släppt på och gjort Myers mer till en ostoppbar psykopat mer än någonting annat. Ja, men absolut. Jag tänker ju att vi har ju bara kommit in i Halloween-månaden. Så att, Ja, liksom jag har det här i bakhuvudet. Liksom, vad kan man tänka sig att titta på runt om dagarna? Liksom, och då tänker jag liksom veckan före och veckan på. Liksom, kan det vara kul att se något särskilt. Ja, men absolut. Jag tänkte, om det inte är något mer så kan jag önska er hej och gör för den här gången. Ja, hej då. Tack och hej.